Hej på er, jag hoppas allt är bra. Idag så tänkte jag göra en tagvideo och taggen jag ska göra är The Fun Question Tag. Och det är 22 frågor, så vill ni höra mina svar på de här frågorna så fortsätter ni att kolla. När fyller du år? Och jag fyller år 21 januari. Tre av dina favoritfärger. Och rent generellt så älskar jag färger på kläder och trosor och strumpor och sånt. Alltså jag har jättemycket färger. Men jag tycker om blå, rosa och svart. Är du beroende av YouTube? Och ja, det är jag. Jag kan sitta flera timmar framför YouTube och alltså bara kolla på videos eller svara på kommentarer. Alltså jag sitter, alltså är jag ledig så kan jag sitta en hel dag framför datorn eller mobilen och hålla på med YouTube. Dina favorit tv-serier och YouTube-videos? Och mina tre favorit tv-serier är Grey's Anatomy, Pretty Little Liars och kriminalserier typ CSI Miami och CSI. Och YouTube-videos. Jag tycker om makeup-videos och jag tycker om haul-videos och vloggar. Självklart kollar jag på andra videos också, men det är de tre som jag har fastnat för och kollar extra mycket på nu. Tre kvaliteter hos en bästa vän. De ska vara omtänksamma och pålitliga. Och finnas där för en, alltså. Ja. Gillar du ditt namn? Och ja, det jag tycker om det. Jag tycker Louise är fint och det är lite annorlunda. Om du fick välja ett namn, vad skulle det vara då? Jag skulle inte vilja byta ut mitt namn. Jag vet att jag ville det när jag var liten. Då ville jag heta typ Felicia och Ophelia och lite sånt där. För det tyckte jag var fint. Vad får dig att gråta? Och det är typ när någon dör. Eller sorgsna filmer och sånt. Då börjar jag gråta. Vad gör dig arg? Det är folk som kommenterar elaka saker på alltså sociala medier. Eller folk som håller på att mobbas. Alltså ni är svin. Alltså varför ska ni hålla på att trycka ner på någon annan? Alltså alla är lika mycket värda. Även ni som håller på att mobbas. Men alltså nej, ni ska bara lägga ner den där skiten. För det är inte ens kul. Alltså varken kul eller tufft om ni tror att det är det. Alltså lägg ner bara. Eller om någon håller på och ljuger och sånt. Det gör mig också riktigt arg. Din fantasidröm och min dröm är att bo i ett stort hus med många rum och en pool och en stor trädgård med familj. Använder du smink? Vad ser det ut som? Om du fick skriva en bok, vad skulle titeln vara och vad skulle den handla om? Och ja, titeln har jag ingen aning, men jag skulle nog vilja skriva en bok om mig själv, saker som har hänt och sånt. Jag kommer inte på vad det heter, men självbiografi skulle jag vilja skriva. Men titeln, det har jag ingen aning om, det typ får jag komma på efter. Vad gör dig glad? Och det som gör mig glad är positiva kommentarer, speciellt utav er. Sen även liksom andra som säger glada saker, positiva saker. Alltså att vara med mina vänner gör mig glad, min familj och släkt. Och ja, det gör mig riktigt glad. Vad är fangirling? I don't know. Borde jag veta. Dina tre favoritsnacks och jag tycker om Ikas grillchips, de är jättegoda. Har ni inte smakat på dem? Ta och gör det. Sen så tycker jag om att doppa grönsaker i dipp. I lökdipp, det är riktigt gott. Inte så bra för magen, men det är gott. Sen tycker jag också om popcorn. Tre favoritdrycker och jag tycker om Fanta, Sprite och Vitamin Well. Tre favoritmaträtter och jag älskar lax. Jag älskar stekt lax,
bakad lax, rökt lax, alltså lax i nästan alla former tycker jag om. Sen tycker jag också om kyckling. Det tycker jag är riktigt, riktigt gott. Det kan vara stekt eller grillad. Så här. Ja, jag tycker om kyckling. Och sen så tycker jag om mormors köttbullar. De är goda. Kan du berätta lite om dig själv? Ja, jag är 23 år. Jag bor tillsammans med min sambo i Lidköping. Jag jobbar som personlig assistent och på min fritid håller jag på med YouTube och går med mina kompisar och jag tränar på gym. Ja, jag ser mig som positiv. Jag älskar att liksom resa. Ja, jag vet inte vad jag ska berätta mer om mig själv. 10 random fakta om dig själv. Och jag känner så här att det gör jag ingen separat video. Det vet jag att Sanna gjorde också. Eller ska göra. Hon sa det i sin video. Och jag kör precis på likadant. För jag kommer inte på just nu 10 fakta om mig själv. Och då kommer videon bli jättelång. Så det får ni se i en separat video. Och sista frågan. 3 favoritsaker att göra. Och jag älskar att fota. Det tycker jag är jättekul. Och jag älskar även att redigera och filma. Sen tycker jag också om att baka och laga mat. Det här var de här frågorna ifrån The Fun Question Tag. Och jag kommer att tagga några styckna. Och ni, även ni som kollar på den här videon som inte har blivit taggade, ni får jättegärna göra den här taggen, för det är alltid kul att kolla på såna här videos. Så har du gjort den här taggen, så kommentera så klickar jag in på er kanal och kollar in den videon. Ja, jag hoppas ni tyckte om den här, så ses vi snart igen. Love me like you do, love me like you do, la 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 me.